Välkommen tillbaka till en ny video. Finns en anledning till att jag härmar Anis Dom Demina, kingen, mannen, myten, legenden, Shurda. Vi lirade ett game tillsammans med honom, jag och Goldfish häromdagen. Goldfish känner honom genom jobbet, så att de satt och lirade tillsammans och sen fick jag kicka tillsammans med dem också. Det blev tyvärr inte så jättemånga games, så därför så är detta gameplayet inte en vinst. Men det var lika roligt för det och det var sjukt kul att köra tillsammans med Anis Dom Demina. Så att jag hoppas ni gillar det. Glöm inte att lämna en tumme upp för att Shurda är med i gamet. Så får ni ha en riktigt bra dag. Ha det gott, hej! Jag står och drar wasted hela nätterna nu. Det finns ju ett biobås där inne, jag brukar stå där och dansa. Står där till det är 10 kvar. Det var så du vann solen. Det var sjukt att jag hade 6 kills också, så det var inte att jag stod och lökade. Nej, det var. Jag dödade faktiskt folk. Så 3 kills var heavy sniper. Jag har 21 som rekord. Det är sjukt. Vann du det i gamet? Ja, med vinst. Ja, det är viktigt. Ja, ja, annars räknas det inte. Det är folk här, va? Ja. Det är fett med folk här. Ja, jävlar. Tog du kistan där uppe? Nej. Jag trodde den var där. Jag trodde du skulle ta det. Nej. Det finns en massa granater där. Och jag har medkit och en SMG vässigt. Bra start. Är de vid er eller? Jag tror det är någon där. Ja, det är någon här. Brorsan, vart ska du? Han är ovanför. Han drar. Det drar. Här då. Ser honom. Där är han. I got you, bro. Jag är knockad. Jag fick tvångstank av att avrätta folk. En kvar. What up, bitch? Jag har minis i det om du vill ha. Jag behöver. Det är en kvar i detta huset där jag är. Medkit. Jag har inte medkit. Jag har medkit. Cause all of me. Är det någon som vill ha heavy shotgun? Ja, gärna. Double barrel är roligast. Ja. För det är så här. Hit rate är störd. Ja, den är sjuk alltså. Kommer man nära så är det kört. No like alltså. Och sen med den här Spider-Man grapplen du har också. Ja, den är djur. Kombon är underbar. Ja, det blir alltså, så länge grejen med den här shotgun är, så länge du liksom... Så länge du träffar. Ja, men, det ju... Du connectar med skottet så är det ju nice, men hur ofta gör du det då? Ja, det är ju man övar på. Aima. Jo, men alltså... Alltså jag sitter legit 30 minuter om dagen i playground och bara bygger. Det är så? Ja. Oh, party. Party people yeah. In the house. Jag tar den här chuggen. Ja, ta chuggen. Då jag får full shield. Bränn den. Beep beep, motherfucker. Beep beep. Beep beep. Yeet. Fick inga. Fan. Fan, det är inte mycket material alltså. Nej. Viktigt. Men jag är helt okej på att bygga. I alla fall när det inte är fight. Så när det är fight då får jag panik och bara så här stressar upp för att få ta high ground. Men jag spam bygger då. Jag kan göra typ så här, jag kan ju bygga typ ramp golv, alltså ramp golvvägg. När du går uppåt menar du? Ja, mer att jag sprintar. Det är stabilt faktiskt. Ja. Det finns, vi tar kisterna vid den här stora stenen.
Det finns rifts där också. I'm coming! Plus att den är typ 100 i materialet. Man ser ingen rift dock. Kanske. Joink. Jag vill ha någonting som är long range. Oh, en hunting rifle. Thank you. Finns vad jag fick en hunting nu. Nice. Det finns inga rifts här då. Jag har tagit dem. Så vi går in mot salt. Let's do it. Det är kaos i salt. Det ligger ett medkit här framme. Allt är kaos i salt. Jag kan carry. För lite material på det här. Farma. Mhm. Det är ändå sjukt hur stort Fortnite är. Ja, det är helt galet alltså. Vet du vad jag tror det började? Varför det blev stort först? För att det var gratis. Ja, jag tror också. Det roliga är att... Det är det de har gjort så jävla rätt ju. Ja. Själva ursprungsversionen som där Save the World, det är ju det som är... Det har ju typ floppat totalt. Ja, typ. Inga som spelar det nästan. Nej. Men jag tror det är för avancerat. Det är ju inte så jävla avancerat egentligen. Ja, men... Det är väl så... Alltså, det är väl som Fortnite fast man överlever zombies där. Ja, men typ. Ja, men du kan typ crafta grejer och sånt i det också. Om jag har fattat det rätt. Ja, du craftar ju typ din egen ammo och flera. Alltså man craftar är det att man gör den själv. Ja, precis. Du samlar grejer för att göra det. Eller bygga ihop det typ. Fan vad omständigt. Ja, men det är det jag tror folk tycker med. Har ni fått nya Porta Forten? Yes. Yeah. Den bygger ju för fan stad. Den är så sjukt stor. Har du inte testat Playground med den nya arenan då? Vad är det för arena? Det är samma grej. Det finns det som... Ja, jag såg att det har kommit. Nej, ja. Alltså, den är helt sinnessjuk. Vadå, vad är det som händer? Den har missat. Nej, alltså det, på riktigt, det spånar en hel arena. Really? Du kastar en sån liten boll och sen får du en hel arena. Som är fullt med taggar i, eller så här spike traps. Så kan man stå där inne och kasta impulse grenades på varandra och tävla typ. Det lät ju rätt kul. Ja, men det var rätt roligt. Det låter som bra content liksom. Det ger. Jag tror att det är svårt som svensk att göra den typen av content som andra, alltså internationella Fortnite-youtubers gör. Att man, det är som jag försökte göra nischade så här, typ tech-videos. Mm. Och det är ingen som kollar på dem, för att det är så pass nischad grej för så lite antal människor som pratar svenska. Liksom. Men faktiskt, det kan nästan... Ja, men jag förstår vad du menar med det egentligen, men det är just det att svenskarna är så jävla duktiga på engelska, så att vi söker inte på svenska, vi söker på engelska när vi väl vill prata någonting. Ja, det är det. Och då finns det är folk här inne. Oj, jävlar. En knock. En till knock. Över dig. Nej, han är vid mig. Jättetaggad. Nice. Direkt. Fick vi alla, eller? Ja. Yes. Du har medkit, va? Nej, vanligt. Eller ja, du hade tre. Ja. Jag har pods. Det har jag själv. Loss. Let's loot the bitches. Let's go. Yoink. Oh. Det ligger grapplers överallt. Oh, jävlar. Det är det första man, det är det första jag vaskar. Ja, men det är det också. Jag fick en sån, vad heter den? Jag fick en sån skön jävla... En sån, vad fan heter det? Det heter Campfire. Ja, nice. Och nu har jag material så att det räcker att bli över. Mycket bra. Grabbarna hade farmat alltså.
Ja, verkligen. Stackarna är helt onöda. Har någon minus på sig? Ja. Jag ligger här. Thank you. Ska vi kolla om det finns rifts vid stenhuvudet? Det vore ju nice. Jag fick några bounce pads också. Kommer cirkeln. Åh oh, jävlar. Shurda, my man. Kom in. Fanns det en rift där? Ja, det yes. Gjorde fan, jag fastnade helt på YouTube. Ni får ta lite. Ja, det kom aldrig. Hoppade du in i den? Ja, men vi väntar här istället. Vi skiter i det. Men jag kommer fast en till, eller? Nej, det gjorde inte det. Det var den enda. Ja, men, då har vi ingen mening för mig att gå dit. Nej, det var det jag tänkte, så vi skiter i att ta. Vi tar inte jag... så långt. Men vi kan ta min campfire. Absolut. Det kan vi göra. Det vore nice. Själv ligger man och spökar på 462 followers. Det är svårt, alltså. Det är svårt. Det gäller att göra något som ingen annan har gjort. Ja, jo, det är just det. Ja, jag har följt. För jag är sämst på Fortnite. Och inte en enda win, inte en kill, för jag är sämst på Fortnite. Inte helt långt borta. Fan, du kan ju inte ändå ta ton i för fan. Artist också. Ja, artist, man man alltså. Artist. Kan jag få om det blir en roligt long distance up? Absolut. Det var det inte. Nej, det var... Fan, det är 13 pers kvar. Det är 10 pers kvar. Det tar vi. Nu ryftar de här. Från vänster. Till höger. Från höger till vänster. Men har ryftat han själv? Det är verkligen. Nej, två är de. Två är de. De är på väg hitåt. East, 105. Och den där skulle fan suttit alltså. Träffat en två gånger. HS har det. Snyggt. Det är fler lag där vid också. Det är det va? Oj! Rocket Rider med Anis. Eller Anis, de Anis. Fightas. Jag säger fel varenda gång. Ska jag stå här eller? Ja. Ett, två... När jag är på väg neråt igen. De skjuter raket mot oss. Oh, det var nära. Och det var deras också. En är bra taggad. Bra träff alltså. Han bygger in sig. Han spolar uppe till vänster. Au, au, au. Förlåt, jag var tvungen att bygga. Jag har eller... inget sköld. Nej, jag blir sniper från sidan. Au. Aui. Oh, tack för byggen. Ah, fitta! Kan man också se. Tror jag får in det. Får upp det eller? Bygg tak med. Det var den bästa jag kunde göra. Ja, det funkar. Det håller i krig som man brukar säga. Ja. Mm. Vad fan då? De pushar. Jag försöker bara heala så snabbt jag kan. Bara var tyst, jag tror inte de vet att vi är här. Alltså. Han kommer avrätta mig nu. Nej! Eller nej, kanske... Jo, nu. Shit. Han heter Trick... Han heter Trick Shot Terrier. Nej, jag är inte... Ah, jag är nere. Snyggt. Vem fan är Trick Shot Terrier? Vad är det för jävla? Ah, men så kommer det så. Shot Terrier. Shit, på shit. Trick Shot Terrier. Terrier Trick Shot hade ju varit bättre då. Mhm. Ja, faktiskt. Nej, jag ska röka en cig och sen ska jag fortsätta köra fordon. Jag ska bli bäst på det. Men vi kan köra en annan gång. Bajs.